Välkomna hit till det här mycket spännande seminariet kring vindkraft, Skaraborgs energisystem och Sveriges energisystem som vi ska prata om. Vi kommer att ha ett antal personer som kommer presentera, bli utfrågade och så vidare utav mig. Vi kommer att ha fika igen, jag vet, men då blir det bulle mitt i. Och sen på slutet kommer det finnas goda möjligheter att ställa frågor till alla som har varit på scen. Så jag tänker att redan nu fundera på vilka frågor ni vill ställa. Om Sveriges energisystem, Skaraborg eller vindkraft. Och EU:s representant. Bra. Själv heter jag Stefan Gustafsson och jobbar på EU:s och kommer att hålla detta. Och nu har vi haft lite teknikstrul, har ni ju sett alldeles på sånt här. Så tänker jag, nu ska vi börja med att titta på en film om bygget av Rosenskog som vi ska inbygga i eftermiddag, som ju ligger här utanför Flopby nästan, eller vad är det så? Så varsågoda, hoppas det funkar. Bra, stora grejer, men Per, det ena står lite stilla där i filmen. Jag kan svara på varför det. Ja, vi kommer in lite på det sen, Per är projektledare hos oss. De här är stora och jag har varit med i 2 år på Elix, men vi har några som har varit med lite längre. Nu har inte jag preppat dem innan så jag hoppas detta är okej, men vi har några som var med från början här. Och en av dem, Lennart, sitter där. Han byggde ett 99 kW-verk. Du får gärna ställa upp där om det är. Han var med och grundade Elus 1990 och byggde ett på 99 kW på den tiden. Och de här är alltså 60 gånger stora. Stämmer va? 6 MW. Och det snurrar fortfarande, Lennart. Det går perfekt. Ja, häftigt. Jag har Ingmar också som har med länge, tror jag. Aldrig bytt en växellåda, ingen generator. I samma från början. Ja, och vi har byggt mycket här i Skaraborg, ska vi säga, efter det. Mycket kanske tack vare att vi är härifrån som vi har byggt mycket i Skaraborgs. Härligt. Bra. Elus då, vi är grundade 1990 som vi är inne på och byggt 14-15% av svensk vindkraft. Landbaserad, men vi har även andra tekniker. Vi har havsbaserad vindkraft, vi har portfölj, vi har sol, vi har batteridag och så vidare. Vi finns i Sverige, Finland, Baltikum, Polen och USA i huvudsak då. Och vi är ju en utvecklare, så vi letar upp ställen där man kan, som är lämpligt för det här, de olika teknikerna då. Och så tar vi det genom samråd, tar fram miljökonsekvensbeskrivning, ansöker om tillstånd, förhoppningsvis får vi tillstånd, detaljprojekterar, sen bygger vi åt kund, så vi äger inte vindkraftsparkerna, och sen driftar vi ofta åt kund också. Och någon som vet mer om detta som jag tänkte välkomna upp på scenen, vår vd Per Vitalsson. Välkommen upp här. Och sen tänkte jag också välkomna upp Akram som har byggt det här. Välkommen upp. Och sen också Per Myrvik som ska drifta den här parken. Och se till att det funkar. Välkomna. Jag tycker de är värda en applåd. Börja med dig Per. Något du vill tillägga om Elus här, eller någonting annat om bolaget, eller var det uttömmande?
både om EU och hela branschen. Det är ju otroligt spännande tider och en otrolig utveckling. Och vi har den teknikutvecklingen. Jag får ursäkta, men jag tror att vi får höja ljudstyrkan lite grann om det går. Kan du kolla om det finns en kapet med mikrofonen? För jag har inte sett några här. Ja. Det finns ledig plats längst fram om man har svårt att höra så länge i alla fall. Medan vi ser om vi kan få mikrofonen. Där står ju mikrofonen på hörnet här. Ja, det gör vi faktiskt. Det såg inte jag. Det var ändå ganska tydligt. Vi får se om det funkar. Hallå ja. Nej, kanske måste jag på någonting här då. Handmickarna var det, tror ni? Tvåan. Det är oroväckande många batterier här också. Hallå ja? Nej, jag hör inte. Det står ju tvåan handmickar. Det är batterierna. Datorn och bil kan inte vara headset kan jag ta. Hallå ja? Nej. Vi får be om den nere, eller kanske kommer hjälpa oss. Fram till dess får vi prata högt och tydligt. Ja, någonting mer om Eros. Absolut, vi försöker med det. Teknikutvecklingen har ju varit otrolig, som ni hör av Lennarts exempel. Och det visar ju på vilken enorm kraft det finns i både vindkraften och den förnybara omställningen överhuvudtaget. Och det vi gör på Eolus är ju att vi vill bidra med decentraliserad förnybar elproduktion till attraktiva priser och villkor för industri och konsumenter. Och det är därför som vi utvecklar vårt projekt. Och som sagt, vi ska utveckla de projekt, tekniker och kombinationer av tekniker som vi bedömer då kommer serva marknadens behov bäst i framtiden. Och det gör det här jobbet så väldigt, väldigt spännande på EU. Så att vi måste engagera oss och försöka tänka, interagera med många andra aktörer för att förutse vad kommer behövas för elsystemen om då 5-10 år när de här parkerna är i drift. Du har byggt mycket i Skaraborgstrakten genom åren. Hur kommer det sig? Ja, mer än 100 verk, 104 verk i Skaraborg och naturligtvis ännu mer om man räknar hela Västra Götaland. Men om jag räknade rätt igår så 104 verk med start 2001 och det andra verket vi byggde var här på Valköping i Sjöstorp i Krökelemur. Så det var häftigt att köra förbi det på vägen hit och se det fortfarande. Hur många megawatt var det på? 0,6 megawatt. Så det är ju, verken i Rosenskog är ju då 11 gånger större i installerad effekt. Men de är 15 gånger mer produktion per verk än vad det är i det första verket där i Sjöstorp. Så det innebär egentligen att den parken i Rosenskog, det motsvarar lika mycket produktion som ungefär de första 30 verken vi byggde i Skaraborg. Och de här äldre anläggningarna kommer ju att behöva ersättas under det kommande decenniet och decennierna. Så att det är viktigt att planeringen hänger med. Mm. Jag tänkte vi skulle prata om det lite senare. Varför är just Rosenskog en bra plats att bygga på? Jag vet inte om det är Per eller om det är någon annan som sa på det bättre, men varför just Rosenskog i området? Hela området här har väldigt goda vindtillgångar. Det ligger högt. Och som sagt, teknikutvecklingen har nu gjort det möjligt att bygga i de sådana områden med
så mycket skog som vi har där till exempel. Så att möjligheten att komma upp på 200 meters totalhöjd gör det möjligt att bygga på nya platser. Vindtillgång. Blåser inte överallt. Spelar det roll så mycket det blåser? Är det så himla stor skillnad? Det har jättestor betydelse i vindprojekt. Rörelseenergin i vinden ökar med kubiken på vindstyrkan. Så dubblas vindhastigheten så är det 8 gånger mer energi som träffar rotorn som vi då kan omvandla till förnybar elproduktion. Så även liksom decimal på medelvinden har jättestor betydelse. Varför bygger vi bara 3 verk och så har vi inte 10? Behövs inte det eller? Det finns många motstående intressen. Naturligtvis så behövs det mycket fler vindkraftverk i regionen. Men det måste vara tillräckligt avstånd till bostadshus och många andra intressen att ta hänsyn till. Ja, och de ska producera, vad sa du, 55? Vad är det? Ja, 56 miljoner kilowattimmar tillsammans då för de här 3 verken. Så 18-19 miljoner kilowattimmar per verk. Ja, det är mycket. Du, Akram, det är du som har basat över det här vi såg på filmen förut. Stämmer det, eller? Ja, det stämmer. Delvis i alla fall. Ja, delvis. Ja. Man får ju aldrig glömma att vi har ju stora organisationer och alla har sin del i projektets livslängd. Men just den här fasen så var jag väldigt delaktig, precis som filmen visade. Hur höga är de totalt? Totalt, det nämnde Per, men 200 meter är ju totalhöjden. Och vad menar vi med det? Jo, det är när vingen pekar rakt upp. Men man kan ju säga att nacellen ligger på en så kallad halvhöjd på 115 meter. Och då kan man snabbt räkna ut att vingarna har en bra... 83. Ja. Bra. Stora grejer. Vad var svårast i bygget tycker du? Svårast i bygget är ju egentligen... jag tror inte man kan plocka ut en specifik del. Varje del har sina kritiska moment. Men såklart så brukar ju själva tornresningen vara någonting som vi måste beakta extra mycket. Då den är ju vindkänslig. Och då kan man tycka, okej, men vi bygger vindkraftverk där det blåser. Och sen är ju själva montaget vindkänsligt. Så där gäller det att pricka rätt vindfönster för att inte försena projektet på processen. Hur lång tid tog det att bygga parken totalt sett? Totalt sett? Ja, från första spottag till... Nästan 2 år. Lite mindre, 1,5. Och då börjar vi med vägar och sånt, eller ta ner träd och... Ska vi ta det i kronologisk ordning så kan vi köra. Ja, men vad börjar man med? Ja, efter projekteringen är klar så börjar man med skogsavverkning. Efter det så kommer vägbyggnationen. Tills man kommer till de olika verkspositionerna. Där börjar man gräva för att börja anlägga fundamentet. Samtidigt så förbereder man kranplatsen runt om fundamentet. När fundamentet är färdiggjutet så slutför man kranplatsen med alla hjälpkranytor och alla bomstöden som ska upp och de små ytorna. Efter det så börjar maskinerna, eller lastbilarna, rulla in med alla komponenter och vindkraften börjar resas. Först har man tornen, det är som att bygga Lego, tornsektion för tornsektion, nacell. Sen har man vingarna man sätter på i slutet. Och såklart så är det ju också själva IKN, alltså interna kabelnätet, som sker parallellt. Och när vi är färdiga med allt så kopplar vi ihop det och sätter igång. Det var väldigt förenklat. Men... Varning förenklat. Men det låter ju enkelt när du säger det. Är det inte någon gång du är lite nervös för att det ska gå snett eller någonting sånt? Jag vet inte om det har... Kanske man inte ska berätta här. Det finns ju ett fenomen som heter gjutfrossa. Jag vet inte om du har hört talas om det. Nej. Dagen innan man gjuter. Ja. Då har man gjutfrossa. Okay. Ja, kommer allting gå bra? Ja, så, när man gjuter, du får en chans. Gör du fel så är du kört. Men det gör det du. Nej.
Nej, alltså när man tar Rosenskog som exempel så har vi ju enbart gravitationsfundament. Det är ett lite mindre fundament. Totalt så var det 220-250 kubik. Där är det ju, när har man gravitationsfundament? Eller förlåt, bergsförankrade fundament måste jag säga, inte gravitations. Det är när man har bra förhållanden på bergen och man kan delvis fästa i berg. Så har man lite mindre fundament. En radie på 10 meter. Ja, du har meter på 20 här då. Det blir tajt att finna i det här rummet. Ja. Stora grejer. Och då gravitationsfundament, då är det ännu större. Ännu större. Upp mot 650. Är alla tre samma här? Alla tre är samma i den här parken. Ja. Vad är det för andra kompetenser som är involverade i bygget egentligen? Förutom du då? För du är inte rätt där helt enkelt. Nej, precis. Ja, vad har vi? Vi har ju elprojektledare som ska sköta kontakten mot elnätsbolagen. Men även se till så att den interna kabeldragningen och elnätet fungerar som det ska. Vi har såklart driftkillarna som är med i tidigt skede och håller oss hårt så vi bygger så det går att drifta i senare skede. Vi har utvecklaren som har varit med och tagit fram projektet från början och ansvarat för tillståndet. Och även markägarkontakten. Det gäller att hålla och bygga i enlighet med det vi har lovat. Vi har massa supportfunktioner, vindanalytiker, inköpare. Vadå vinda? Vad gör vindanalytiken i det här? Alltså vindanalytiken har ju väl en väldigt central roll i projektet. Det är ju den som analyserar den vinden vi har eller mätt under en längre tid med hjälp av mätmaster till exempel. För att tillsammans då med vindkraftsleverantörer komma fram till det mest optimala vindkraftverket att applicera på den platsen. Då man bara köpt, alltså det var samma allihop. Det spelar en roll om det blåser lite annorlunda, då har man en annan variant på. Ja, det skulle jag säga. Vad är det för modell på de här? Det här är en Siemens Gamesa 170. Vet du var den är tillverkad någonstans? Ja, det vet jag. Ja, vadå? Delvis i Portugal och i Spanien. Jag hörde någon sa Spanien här. Men Portugal så var det vingarna, alltså bladen. Spanien var tornorna sett. Och så kommer de på båt hit och tänker jag mig. Och så sista biten då, ja, det såg vi lite på filmen här. De... Precis. Ja. Är det inte risk att de fastnar någonstans på vägen, de här långa bladen? Risken finns. Och det är därför det är så viktigt med proaktivt arbete. Så tack och lov så klarar vi denna gången. Det har vi gjort många gånger förut. Och vi, ja, det har gått bra. Vi har byggt många färger i morgon. Det har gått bra. Det gick bra denna gången också. Ja, och det görs ju ganska avancerade. Det görs ju ganska avancerade simuleringar ända från hamn och hela vägen in på site ju så här på exakt vilka kurvor som måste brättas och vilka träd som kanske måste tas bort och sådär. Vilka var det som byggde sen? Alltså vilken entreprenör var det? Eller vilka entreprenörer? Kanonaden. Ja. Hade hand om vägbyggnation, fundament och trätällningen. Och det interna kabelnätet. Så var det Kanonaden. Är de från Jönköping? De är från den avdelningen där från Jönköping. Ja. Bra! Hur mycket fick du betala för ett verk? Eller kanske är hemligt? Jag vet inte, vi har ju... Rullar slänga! Parken är en investering på ungefär 300 miljoner kronor, så ungefär 100 miljoner kronor per verk, alltså totalt inklusive allting. Ja. Det är dyrare än vad ditt var, Lennart, då? En halv miljon. Ja, Per Nyvik då som ska få med och sköta den här parken och se till att den snurrar. Hur länge kommer den göra det? Lennart snurrar fortfarande efter 34 år. Ja, men precis, ett gott exempel. Men Siemens är ju 25 år i tekniska livslängden på dessa verk. Sen är det ju ingenting som säger att de kan snurra längre. Alltså. Nej. Vad skulle du säga, alltså, om vi tittar på våra parker vi har nu, hur gamla är de? Och klarar de 25 år? Eller? Det gör de. Det är en bättre fråga till Per här. Hur gamla verk vi har? De parker jag förvaltar är 4-5 år gamla. Då snurrar de. Då snurrar de fortfarande. Vad säger du Per? Alltså,
om det byggde 95-2000 så här, de snurrar fortfarande eller? Ja, de flesta har fungerat väldigt bra och haft längre livslängd än förväntat. Och vi har ju flera exempel också där vi har bytt ut vindkraftverk, gjort så kallad repowering. Då bytt ut mot moderna större verk. Och det allra bästa exemplet på det är egentligen vårt första vindkraftsprojekt i USA, i Kalifornien. Där vi bytte ut 400 gamla vindkraftverk från byggda i mitten på 1980-talet. Det var också 90 kilowatts verk. Och vi ersatte dem med 13 moderna verk. Och vi kunde återanvända elledningar, bara uppgradera transformatorstationer. En del naturligtvis krävs det nya vägar, nya fundament. Men de här 13 verken producerade fyra gånger mer el än vad de 400 gamla gjorde. Men av de här ursprungliga 400 så var ungefär 300-350 i drift ungefär då när vi gjorde det här bytet för ett par år sedan. De 13 tillsammans producerade fyra gånger så mycket el som de 400 tillsammans. Precis. Det är ju viss teknikutveckling då. Du, vad är det som dimensionerar lite längre här? Vad är det som gör att de inte skulle snurra så länge som du vill? Vad är det som går sönder först? Som du inte kan byta? Det är lätt. Ja, men du kan nog byta det mesta i vindkraftverk. Men det har ju alltid förslitningsdelar, växellådor, bladen, lager. Så det är många delar som sätter. Men då byter du bara, då kan du snurra i all evighet. Eller varför ska det sluta efter 25 år eller 30 år? Vad är det då som gör att du inte kan bara byta ett blad om det? Ja, nej, men det kan du ju absolut göra. Sen har vi ju tillstånd ett visst antal år. Så man kan inte gå över det tillståndet. Om man kan man inte bara söka förlängt tillstånd då? Bara och bara tillstånd är inte det. Men, nej, men det är vissa, som sagt, tillståndet sätter en gräns. Och sen är det en ekonomisk fråga. Ja, det är en ekonomisk livslängd som vi gör i det amerikanska projektet. Har ju en ekonomisk livslängd för oss rörelse fortfarande. Precis. Men fundamentet, blir det... Någon, eller kan man, håller det i all evighet, eller blir det för lite skador på det som är att... Fundamentet, det har nog du bättre koll på kanske. Mm. Men det är ju liksom på fundamentet också. Ja, det är det. Det är ofta mycket längre än vad vindkraftverket är. Vad är de viktigaste momenten annars i driften av en park? Alltså kollar man tekniskt på verket så är det ju underhåll, vanligt underhåll. Smörjmedel, kolla så att alla system fungerar. Ja, den är en kritisk komponent i det hela som man måste underhålla. Och sen för våran del som förvaltning så har det att uppfylla alla villkor i tillstånd, se till så att det hålls med ljud och skuggor och så vidare. Okej, vad händer om inte vi gör det då, eller vad då? Överskrider vi något så får vi se till att åtgärda det så att det följs, för det är ju en viktig del. Vad är det vanligaste att vi överskrider? Om vi det är inte så vanligt att vi överskriver någonting. Utan det åtgärder man ofta i ett tidigt skede, ifall det är på väg att hända. Du, vilken vindhastighet producerar de bra? Vilket blåsvänt sätt att det ska? De i Rosenskog är, vid 11-12 meter per sekund så producerar de på maxeffekt. Men de börjar producera vid 3 meter per sekund. Så man fångar vinden vid alla. Kan inte blåsa för mycket då, så vi måste ta något? Ja, vid 25 meter per sekund så då stängs den av. För att spara på om det blir för stora förslitningar på komponenter. Jag vet inte vem det är som bäst sa på den här frågan, men om man står nere i vindkraftverket och så jämför man med nacellen, typ, hur mycket skiljer i vindstyrka emellan? Skiljer det mycket? Det beror ju på landskapet mycket, men det kan skilja mycket. Jag var i en park för några veckor sedan där det kändes som att det var vindstilla på marken och blåste 8-9 meter per sekund uppe i navhöjd. Så det skiljer mycket, men det beror mycket på landskapet runt omkring. Mm. Jag kommer inte med att det blåser inget här, så det är på altanen hemma kanske det blåser mycket, men 150 meter per sekund. Hur mycket gör du på distans? Kan du följa allt vad som händer i vindkraftverket i datorn? Ja, vi övervakar ju verken dygnet runt, och även Siemens som är vår serviceleverantör har en driftcentral som övervakar dygnet runt.
Vi kan göra rätt mycket. Vi kan stoppa och starta verken och nedreglera. Hur nedreglerar du vindkraftverk? Du vrider andra vinkel på bladet så att du får med mindre vind. Ja. Och då kan du uppreglera också då, för du bara vrider tillbaka. Ja, men precis. Någon mer kan göra? Kan du släcka och tända lampor och variera också på distans? Inte från våran del, men Siemens kanske kan göra det. Det vet jag inte. Men de skulle lysa alltid så ska man inte släcka. Är det vissa grejer som vi liksom har en, som vi måste göra varje år eller varje halvår? Om det är en massa sådana ja, ska bytas eller något sånt? Siemens har ju ett underhållsprogram där man följer och gör vissa saker. Men så, som jag sa tidigare, alltså smörjmedel och fett och liknande, det är sånt som finns på årligen. Någon sa till mig att nacellen, alltså jag tycker inte den ser så stor ut, det ser ut som en prick där uppe. Men då var någon så här, det stort som en minibuss, vad de säger det så då? Jag skulle säga att den är större än en minibuss. Jag kollade igår och den var 14 meter lång. Både 4 gånger. Pratar du inte vingar? Nej, maskinhuset där uppe. Och det är väl lika stort som en vanlig buss, inte en minibuss. Vad finns det där inne förutom säten? Nej, det är inget säten. vad finns det där uppe? Nej, men du har ju generator, växellåda, transformator, massa hjälpsystem, elmotorer som driver efter vinden, och kontrollskåp och så vidare. Så det är mycket som finns där. Men du kan inte gå runt där uppe? Ja då, det är luftigt och fint. Men det är mycket mer. Har ni varit uppe och stått uppe på en nacell lite här? Ja, jag har gjort det. Du har gjort det? Ja. 120 meter upp i luften någonstans. Ja, men precis. Många av er har stått uppe på ett vindkraftverk på Nacelle. Ja, vi har ett par stycken. Ja, ditt låga där räknar inte. Ja, det får ni alla göra rätt med. Det får de, men det kan inte lova. Ja, det går det ju. Tyvärr, det är hårda regler på det annars. Så. Ja, men jag tittar på någon i början när jag börjar. Jag var glad att man ändrade lite reglerna så att man var tvungen att ha särskilda certifikat för att få åka upp, för jag bor i ett enplansradhus och tycker det är läskigt att vara på taket, så att, och det är 2-3 meter upp. Ja, men någon gång kanske jag ska våga. Jag får tacka er så hemskt mycket. Ni kommer få möjlighet att ställa de här frågorna jag inte ställde om just hur ett vindkraftverk funkar och så vidare och hur man bygger det och sådär. Om en liten stund eller så här, vid 11:30 kommer vi ha på ställning. Men nu, en varm applåd. Då vill jag be Frida Karlsson komma upp. Vi ser om vi kan få det här att funka. Vem ska vi ha då? Där. Och så har jag inte hittat någon klickar här. Vill du att jag klickar eller vill du? Nej, jag klickar. Hej och tack för att jag får komma hit och träffa er och bara befinna sig i den här vackra höstmiljön är ju fantastisk. Och det som ska hända idag är ju också väldigt, väldigt roligt. Jag heter Frida Karlge och jag jobbar på Skaraborgs kommunalförbund. Det är ju ett förbund där vi har alla våra 15 kommuner i Skaraborg som medlemmar. Och vi jobbar för och tillsammans med dem för att stärka det som de känner att de behöver stöd i att stärka i de enskilda kommunerna, stärka samverkan såklart och framförallt stärka det som är gemensamt för oss på Skaraborgs nivå. Så att stärka Skaraborg på olika sätt. Här står det omställning Skaraborg och det kommer jag att berätta lite grann vad det handlar om. För det är ett politiskt uppdrag, ett långsiktigt politiskt uppdrag som vi har där vi leder det från kommunalförbundet, men vi jobbar såklart utifrån våra 15 kommuner med det som handlar om till mångt och mycket den industridrivna gröna omställningen. Och då tänkte jag att jag skulle börja med att beskriva hur vi jobbar med det utifrån att det är viktigt att tänka en helhet. Vi är ju många i Skaraborg, i Västsverige och i Sverige som jobbar såklart för att vi ska uppnå en grön omställning i samhället. Så det är ju inget som är unikt för oss eller som vi kan ta på oss ansvaret för fullt ut, utan vi är många som gör det här tillsammans. Här beskriver jag en del av den helhet som vi jobbar inom då, och där är ju vi såklart på just kommunalförbundet
arbetar vi utifrån den här Skaraborgsnivån tillsammans med våra 15 kommuner. Och ibland så är det på den kommunala nivån som man blir mest kraftfull, oftast kanske vi ska säga. Men ibland så blir vi väldigt starka när vi kan göra saker tillsammans på en Skaraborgsnivå då. Vi är ju också som Skaraborg en delregion eller ett kommunalförbund som är en del i Västra Götalandsregionen. Det är den regionala nivån och där finns det ytterligare 3 kommunalförbund. Så där samarbetar vi också. Ibland så är Västra Götalands nivån den bäst lämpade att jobba med olika typer av frågor. Och sen är det ju samverkan med väldigt många andra aktörer såklart. Allt ifrån akademi och näringsliv och till olika typer av bolag, inte minst energibolag och nätägare och vindkraftsproducenter såklart. Så då är ni lite med på i vilket sammanhang vi befinner oss. Och sen nämnde jag det här med industridriven grön omställning. För någonstans så det här som jag ska prata om som handlar om omställning Skaraborg, det tar sin utgångspunkt mycket i det. Och då tänkte jag att jag ska börja med att visa den här bilden. För det här är en stor del av bakgrunden till varför det här är så viktigt att vi arbetar med det här. Och varför kommunerna har valt att kraftsamla kring det. För att Västsverige är ju en väldigt stark industriregion. Var 50 industrianställd i Sverige jobbar i Västsverige. Och tillika så är vi väldigt många som arbetar inom industrin i Skaraborg. Och en stor del av den här industriregionen. Till det kan man ju lägga den fordonsindustrin, om man vill zooma in på det. Vi har många andra industrier som ni väl känner till. Inte minst gröna näringar och livsmedelsindustrin och möbelindustri och spelindustri. Och det är, vi har flera industriområden eller branscher som vi är starka på inom Skaraborg. Men fordonsindustrin har en lång tradition och en stark region i Västsverige och Skaraborg inte minst. Och just det här faktum att den här typen av industri nu står inför en stor omställning. Vi ska leva upp till våra hållbarhetsmål, ta ansvar för det. Digitalisering och den typen av omställning möjliggör ju också andra förändringar. Så det händer väldigt mycket inom industrin nu. Och med tanke på att vi är en stark fordonsindustri och en stark industri inom många olika branscher, tillverkningsbranscher inte minst, så vill vi fortsätta att vara det. Och då behöver vi hänga med i det här. Förstå vad det innebär, hur skapar vi förutsättningar för det, hur gör vi oss starka? Och då har då Skaraborgs kommuner bestämt sig för att här behöver vi gå samman och förstå det här och stärka det. Till det här skulle jag vilja lägga den här bilden som visar på att det är en omdaning inom industrin, men det är också just nu väldigt hett att etablera sig i Skaraborg. Att etablera sig som ny aktör men också att expandera sin befintlig verksamhet. Och mycket av det här kopplas ju till den gröna omställningen. Och här är ett axplock som näringslivscheferna i kommunen har plockat ut utifrån ett perspektiv. Man kan beskriva det här på många olika, så ingen nämnd, ingen glömd. Här är det mycket fokus på de större aktörerna. Och jag vill också betona hur viktigt det är med de små. För de är också otroligt viktiga i den här förändringen. Så i alla Skaraborgs kommuner händer det väldigt mycket nu. Volvo, alltså Volvo AB eller Volvo Group, gör ju stora satsningar i Skövde och Vara där de redan är befintliga. Men också en stor etablering planeras ju i Mariestad i en batterisäcksfabrik som ni säkert har hört talas om. Vi har Lantmännen, vi har ytterligare många privata aktörer här som expanderar. Vi har offentliga aktörer där vissa nämns här som Västra Götalandsregionen. Här i Falköping vill man ju gärna understryka Skaraborg Logistics Center som ju precis håller på att byggs upp här som en jätteviktig nod och som en väldigt stark koppling till Göteborgs hamn. Dryport som man säger, en torr hamn alltså i form av järnvägs noden där man omlastar mycket just här i Falköping. Och så har vi kriminalvården och försvaret som ju också är storsatsande med flera. Och det här innebär ju stora förändringar också i det kommunala och det offentliga perspektivet såklart. Blir det många nya arbetstillfällen här, lyckas vi locka nya skaraborgare till oss så innebär det ju mer skola, dagis, vård, omsorg och så vidare. Så det här är utgångspunkten till mångt och mycket. Och det här är spelplanen. Jag tycker den här är så härlig att prata om, nätverksstaden Skaraborg. Så jag ska inte fördjupa mig för då fastnar jag lätt i den. Men jag tycker att det finns... Det som är spännande att lyfta i det här sammanhanget är ju att vi är ett nätverk av många kommuner, tätorter, andra funktioner i Skaraborg. Där ingen är den absolut största som alla förhåller sig till utan...
alla är beroende av varandra. Alla har olika styrkor som vi tillsammans kan bli väldigt starka om vi hanterar på ett klokt sätt. Så det här finns ju något jättespännande. Och det är ju både vi som är aktiva och aktörerna som agerar här, men det är också för invånarna. Man kan bo i en kommun, jobba i en annan, utöva någon spännande kulturaktivitet eller sport eller ta del av något annat. Inte minst den fantastiska naturen och geografin som finns här. Så nätverksstaden Skaraborg skickar jag med som en sån där som jag tycker är vår superkraft här, som är en väldigt spännande utgångspunkt som också då har gjort att nu vill vi kraftsamla kring det här som är omställning Skaraborg. Och hur gör vi det då? Jo, 6 stycken insatsområden har vi pekat ut som viktiga att jobba tillsammans inom. Och då, när jag säger vi, så är det ju förbundet som leder det här arbetet som jag sa. Det är de 15 kommunerna som står bakom det, och det är förbundets politiska ledning, direktionen, förbundsdirektionen med kommunstyrelseordförande i samtliga 15 kommuner och deras ersättare som sitter med i den politiska församlingen då. Och då om man tittar på samhällsplanering som såklart har jobbat med fantastiskt här i Falköping, inte minst för att förstå vart kan vi etablera vindkraft. Man tar fram vindbruksplaner, man tar fram energiplaner. Mycket planering här. Var i översiktsplanerna, de här mest övergripande dokumenten, kan vi göra plats för det här? Men var gör vi plats för bostäder? Hur gör vi dem attraktiva? Och också transport och mobilitet, hur vi ska röra oss. Så mycket bostäder, energi, transporter för både gods och oss människor såklart, lägger man ju grunden för i kommunerna i deras planeringsprocesser. Och här försöker vi tänka till tillsammans och göra något klokt. Etablering handlar om att fortsätta främja etableringar i Skaraborg för näringslivet och följdetableringar av de som redan är beslutade, och såklart också etableringar av just bostadsaktörer eller Eolus, för att ta det exemplet, som vindproducenter, kan man kalla så. Är det ett bra ord? Producenter av el. Kompetens är ett annat område där vi också jobbar mycket. Hur ska vi se till att alla som har möjlighet att vara i yrkeslivet, har en god utbildning, kommer in i yrkeslivet på ett bra sätt? Och så har vi den här som hänger ihop med mycket av det här, Skaraborgs attraktionskraft. Vi måste ju fortsätta vara attraktiva här på många olika sätt. Kanske bli ännu vassare på attraktivitetsparametrar, så att säga. Så där är ju ett otroligt spännande arbete som pågår också på lite olika sätt. Hur pratar vi om Skaraborg? Vad erbjuder vi utanför arbetstid, inte minst? Kultur och fritid och många olika spännande saker. Ni kanske har följt att vi också har tagit fram en analys för hotell. Hur ser vår hotellkapacitet ut? Hur ska vi stärka den framåt? Och så har vi social hållbarhet som vi har lyft. Miljömässig hållbarhet och ekonomisk hållbarhet, det ligger så tydligt med i alla de här parametrarna och inte minst i kommunernas planering. Men social hållbarhet har vi lyft lite extra för att verkligen få med det mänskliga perspektivet. Och om det händer grejer lite snabbt här, vad kan det få för konsekvenser, så att vi inte bygger på tokiga sätt eller sådär. Och sen har vi samverkan och finansiering. Och allt det här ska gå då i riktning mot de mål vi har satt upp för vår delregion i den här delregionala utvecklingsstrategin, som det så fint heter, med Skaraborg 2030. Med mål om att bli fler invånare för att kunna ta vara på alla de här arbetstillfällena och massa andra olika saker som finns målsättningar kring. Ska snigga lite på klockan så jag inte pratar för länge. Utifrån det här då, så kan man ju fundera på, det här låter ju bra. Hur gör vi det då? Så då har vi tagit fram en aktivitetsplan för 2024. Vad börjar vi att fokusera på så att vi kraftsamlar i samma riktning? Jag ska flasha förbi den. Det är bara 16 punkter, 16 aktiviteter. Det är inte så bara i och för sig, men jag ska bara visa den lite kort. För då kanske det är någon som blir nyfiken på något, så kan ni fråga mig lite mer sen. För jag tänkte ju nu då fokusera det sista på en av de här aktiviteterna. Men som jag nämnde så är det bostäder och energi och många olika saker. Forskning och högre utbildning kan vara viktigt och massa olika saker som är spännande här. Men jag tänkte nu gå in och fokusera lite extra på den där. Hur jobbar vi just med energiförsörjning och energifrågorna gemensamt i Skaraborg? Och då har jag en bild som visar det. För det vi gör det är att vi tar ett krafttag och samlar oss tillsammans med den där Västra Götalandsregionsnivån och den nationella nivån såklart. Vi var ju inne på det tidigare. Det är viktigt med energiförsörjning i hela Sverige just nu. Men vi har fokus då på Skaraborg i det här arbetet, där vi tar fram en gemensam energiförsörjningsplan. Och det är
oss veterligen den första som man gör på det här sättet, att man samlar 15 kommuner och tänker tillsammans och ser hur vi kan bidra. För precis som ni var inne på här tidigare, så är det ju många olika förutsättningar som gör att man kan bygga på ett ställe men inte på ett annat. Vind behöver ju finnas till exempel. Inte för nära bostäder. Alltså det finns ju många sådana här restriktioner. Vi har ju väldigt mycket, försvaret är väldigt aktiva i Skaraborg, så där försvinner en hel del områden också. Tyvärr får man ju säga utifrån det här perspektivet då. Och då blir det extra viktigt att vi fångar de platser som går att nyttja till vind- och solkraft. Möjligtvis lite vattenkraft också. För att jag nämner de här energislagen och inte går in på en kärnkraftsdiskussion och så. Den behöver ju få finnas, inte minst politiskt såklart. Men vi har inte riktigt tid att vänta på det. Utan vi behöver hitta sätt att energiförsörja på kortare sikt. Så därför så blir det liksom viktigt att prata energi på kort sikt, och då är vindkraft en superviktig parameter in i det. Så vindkraft är absolut levande i det här, så därför känns det extra viktigt att stå här idag när vi har lyckats få till vindkraft. Vi behöver få till väldigt mycket mer vindkraft utifrån de prognoser vi har på elproduktion eller elbehov, ska vi säga. Och i den här energiförsörjningsplanen, då försöker vi tänka till kring massa olika parametrar. Och vi gör det kommunerna tillsammans, såklart i samarbete som jag nämnde med energibolag och annat. Och så tittar vi på hur kan vi förstärka elnätet. Då finns det det lokala nätet, där har vi större rådighet, så finns det det regionala. Och så stamnätet då på nationell nivå. Och där kan vi göra vissa saker själva, och så får vi lobba och försöka få en förståelse på högre nivå för vad som behöver göras. Produktion, då ser vi över de här olika, jag nämnde det, att vindkraft och solkraft blir väldigt, väldigt viktiga här. Och vindkraft är ju, som ni har hört nu, ger väldigt stor, en stor producent av el. Så där ser vi vad kan vi göra. Vi tar fram de här vindbruksplanerna som jag nämnde. Tittar på områden. Försöker på olika sätt skapa förutsättningar för vindkraft i Skaraborg. Och omhänderta det såklart. Och sen behöver vi jobba också med effektutjämning och lagring. För det blåser ju inte lika mycket hela tiden. Så för att få en jämn tillgång till el, så behöver vi effektutjämna och lagra och hitta lösningar för det då. Och sen har vi såklart alltså allt som vi kan göra med att hitta flexibilitet och så. Det är ju framförallt energibolagen och de som säljer el som kan se till att det blir flexibilitet och effektiviseringar. Ja, effektiviseringar kan vi jobba med allihopa, och inte minst kommunerna såklart. Men flexibilitet och sådär är att hitta lite smarta affärsmodeller och så. Så det här försöker vi jobba vidare med nu. Och mycket är det i samverkansanda. Försöker bygga kunskap. Försöker få våra politiker och också få en god kunskap så man kan ha samtalet ute i kommunerna kring det här. För det är viktigt att vi förstår vad det här, hur viktigt det här är för att vi ska lyckas att ta hand om arbetstillfällen och må gott i Skaraborg framöver. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, Frida. En applåd. Vi tycker det är jättebra att kommunerna liksom har gått samman. Du får vara mycket brukar svara på. Gå samman och liksom se helhetsbilden för att få energiproduktion på rätt ställe och så vidare. Eller elproduktion på rätt ställe. För energi går inte att producera. Har det varit svårt att få kommunerna att samsas om detta? Eller har det funnits en grundläggande förståelse som det behövs? Jag upplever att det finns en väldigt god grundläggande förståelse för att det behövs. Sen är det klart att när man kommer till hur man ska göra det, så är det ju svårare. Och där är det ju både kunskap som behövs och förståelse. Och varför är det viktigt? Det förstår kommunerna i och för sig. Men det behöver vi ju hjälpas åt att förklara också. För att fler ska tycka det är okej. Vindkraft är ju ett bra exempel på något som många tycker om. Alltså tycker något om, menar jag. Antingen tycker man om, vad bra. När jag ser ett vindkraftsverk snurra, då förstår jag att nu händer det grejer här. Och andra tycker att det är ett störande inslag i vår landskapsbild. Och det har jag full förståelse för också. Men var kan vi göra det på ett klokt sätt? Så när vi kommer till huvudet så är det ju lite svårare, upplever jag. Och det är därför vi behöver hjälpas åt och stötta varann i det och förstå. Hur kan vi ta fram kunskap och förståelse och hitta de bästa lösningarna? Det är glädjande att höra att verken blir så mycket mer effektiva. Då kan man ju börja fundera på vad kommer det leda till framöver.
Det är ju annars lätt att en kommun tänker att nej, det är jättebra att bygga vindkraft till alla andra 14, men inte just i vår. Nej. Idag är det får man liksom ändå om kommunen runt omkring bygger, så behöver man kanske inte ha det just i kommunen. Nej, men det kanske är lite av det som jag tycker är positivt med att vi samlar många olika frågor nu. Så någon kanske kan gå fram och ta här i Falköping, går man fram och Vara finns goda förutsättningar, sådana här som på lite för mycket försvarsspärrområde och sådär. Men om vi tar bara i omnejd här, det finns ju väldigt bra förutsättningar. Då kanske man kan, ja men då tar vi lite mer ansvar där. Så går någon annan kommun och tar lite mer ansvar för någon annan fråga. Så hjälps vi åt på det sättet, för det spelar ju egentligen ingen roll om elen tillverkas här eller precis över kommungränsen någonstans. Nej. Men det ska ju gärna tillverkas. Lite mer egen produktion hade varit bra. Det är skillnad på om den görs i Skaraborg eller i Norrland. Ja. I Norrland så måste vi ju bygga ännu mer väldigt dyra ledningar. Du, en sista fråga. Omställning Skaraborg. Det är häftigt tycker jag. Jättemånga kul grejer. Känner skaraborgarna? Är de liksom, känner de att det händer något? Är de med på Skaraborgarna? Oj, alltså kommunikationen ut till medborgarna är ju primärt kommunernas uppgift. Så att där har jag lite svårt att svara. Men det vi gör nu det är att vi försöker beskriva allt det här som händer. Vi har som en del i det här ett uppdrag nu att ta fram en platsberättelse. Alltså en berättelse om vad som händer på den här platsen Skaraborg. Berätta den här berättelsen så att vi kan hjälpas åt att sprida det och så att kommunerna kan få lite stöd i. Man pratar ju om den egna kommunen, men det är bra att kunna stärka vad händer om man zoomar ut lite grann och tittar på Skaraborgsnivån. Så det hoppas jag ska underlätta för oss. Sen har vi tagit fram underlag till våra politiker och förtroendevalda och beslutsfattare kopplat till vindkraft, inte minst. Men energifrågan är stort, så de har ett kunskapsunderlag att ta del av och lite underlag för att gå ut och prata med medborgarna. Så stöttar vi då. Men sen är det kommunerna som får primärt sköta dialogen med medborgarna. Mm. Tack så mycket för det där. Du kommer tillbaka upp sen om det är någon som har frågat om omställning Skaraborg, så kommer du vara med sen. Nu är det bulle hoppas jag. Eller fika och kaffe. Och sen klockan 11, senare klockan 11, så får vi lyssna till Filip Jonsson, professor på Chalmers, om Sveriges energisystem framåt. Välkomna tillbaka då. Bra, då ska inte jag säga så mycket mer än att jag ska välkomna upp Filip Jonsson på scenen. Varm applåd tycker jag. Du är professor på Chalmers i energisystem. Ja. Nu får du micken. Jag tänker att eftersom det bara är mick så går jag ner och så får du ta över scenen här. Varsågod Filip. Ja, men tack så mycket. Fint att vara här. Falköping har jag åkt igenom 1000 gånger, men jag har inte varit där så många gånger. Men en gång för inte så länge sedan stannade jag till och bundade den fina tågstationen. Jag arbetar på Chalmers i Göteborg då. Och jag sitter faktiskt med också i det här. Västra Götalandsregionen har ett så kallat forskarråd, eller lite som klimatpolitiska rådet då, som vi liksom utvärderar och ger rekommendationer till. I Västra Götalandsregionen ska ställa om då. Och jag brukar faktiskt också ofta när jag pratar referera just till Skaraborg, som jag har då förstått att just den här, som du berättade om, den här samordningen mellan kommuner och energiplaner och sånt. För det är oerhört viktigt, och det är väl det som är det här ganska återkommande till polariserade klimatet som vi har idag, kanske i nationella politiken, så görs det ändå väldigt mycket bra på regional och med lokal nivå. Det är ju väldigt glädjande då. Och nu, när det liksom blir skarpt läge, så hittar man pragmatiska lösningar. Så jag tänkte väl prata kanske ungefär om det här framtidens energisystem och vindkraftens roll. Jag tänkte ge lite bakgrund och sen så visa lite på så som vi, de frågeställningar som vi arbetar med inom forskningen i olika projekt då. Vi jobbar ju allt mer i forskningen i ganska tvärvetenskapliga projekt, som det är många olika frågeställningar som hakar i varandra då. Och jag jobbar just som med energisystem. Jag har också en bakgrund i mer tekniskt inriktad forskning. Så det finns olika liksom, nivåer på hur man studerar. Men om jag är en liten bakgrund då, så för mig de lite mer deprimerande sakerna. Så har ni ju sett här att vi har en ökad koldioxidhalt i atmosfären. Det här är utsläppen då. Och som från 1960 och fram till nu. Och vi ser ju då att eftersom vi har väldigt mycket fossilt globalt,
Och energianvändningen då är väldigt proportionell mot ekonomisk aktivitet då i fabriker och kraftverk och så vidare. Så har vi liksom haft en konstant ökning och så har vi haft vissa dippar då, och de är inte på grund av att man gjorde något åt det här, utan de är då baserade på att det blev en minskning i ekonomisk aktivitet, och nu senast då pandemin då. Och det intressanta är att på pandemin så var det kanske 5-6% minskning på ett år av de globala koldioxidutsläppen, och det är ungefär så mycket som vi skulle behöva minska per år om vi ska ha en chans att nå det här Parismålet. Så det är ju oerhört viktigt att vi verkligen kan ställa om då. Det som är väldigt glädjande också, det är ju som kopplat till dagens fokus, det är ju att vi ser här sedan 2004 och till nu ungefär då, det är de globala investeringarna, alltså hela världen då, i miljarder US-dollar i förnybar energi då, framförallt då vind och sol och lite bioenergi också. Och det går lite upp och ner, men det är ju varit en otrolig tillväxt då, det här fortsätter också. Det saknas några data här, senaste statistiken då. Så det är väldigt glädjande, men så finns det en mer deprimerande del av det hela då. Och det är ju att om man då plottar på den här axeln andelen fossilt i världens primära energianvändning, så är det nästan exakt konstant då, 80% då. Och vad säger det oss då? Jo, det säger oss att vi har varit ganska duktiga på att få fram förnybart och ny teknik. Men det vi har misslyckats med, det är ju klimatpolitiken då, att prissätta koldioxidutsläpp då. Så att därför har vi fått det förnybara, men vi har också fått det fossila då. Det är ju inte liksom i Sverige och inte egentligen ens i Europa som det har skett, utan det är ju framförallt i Asien och de här länderna som har stora tillgångar av fossila bränslen då. Det här är en jättestor utmaning då. Och mycket av de utsläppen är ju indirekt våra också, eftersom om ni går hem och vänder på 10 av era konsumentprodukter ni har, så är det troligtvis 9 av dem, eller kanske 10 av dem tillverkade i Kina då framförallt. Så ja, vi skrev det där någon debattartikel om det, och ja, det har inte blivit. Det har gått ner lite, det var inte det senaste data innan förra bilden, men lite grann har det gått ner, och man tror då att det kanske ska gå ner lite mer då i slutet av det här innan 2030 då, och det återstår ju att se då. Så den här omställningen är i alla fall, den är oerhört viktig, och då är det också väldigt viktigt att länder som Sverige, som har stora möjligheter, har ju oerhört goda förutsättningar i Sverige och Europa generellt, men inte minst Sverige, har möjlighet att vara föregångare då. Och en av de största, viktigaste åtgärderna för att minska klimatutsläppen, och framförallt i Sverige, det är ju elektrifiering av industrisektorn och transportsektorn då. Till viss del också värmesystemen, kan återkomma till det då. Så att här har vi el, vi har transporter, vi har industri och byggnader. Och Sverige sticker ju ut i och med att vår elproduktion är ju till stor del redan så gott som koldioxidfri. Det är egentligen bara lite reservkraft och gaskombin i Göteborg, och sen så avfallsförbränning, där då den här så att säga plastdelen eller fossila delen i avfallet då används i kraftvärmeverk, där vi har utsläpp då. Men vi har ju kärnkraft och vi har vindkraft och vi har lite sol och biomassa kraftvärme som är de huvudsakliga elproduktionsteknikerna då. Och med den här elektrifieringen så finns det ju då massa olika scenarier och bedömningar hur mycket det ska bli då. Så Energimyndigheten för lite tag sedan går ut och skriver att Sveriges elbok kan dubblas redan till år 2035 då. Det blir nog inte kanske så mycket. Nu är det ju lite skakigt, som vi säkert har sett, med konjunkturer, geopolitik, Northvolts kris och så vidare. Så att det vet vi ju inte. Det vi kan konstatera är, om vi ska nå klimatmålen och vi ska ta bort koldioxiden från industrin framförallt, men även transportsektorn, så kommer det behövas väldigt mycket mer el då. Sen finns det ju gott av exempel i historien när man har förutspått någon stor förändring eller ska behövas mycket mer av någonting, och det har inte blivit så. Så det finns ju också en del att skulle man verkligen komma igång med den här förändringen, så kommer man säkert hitta bättre sätt, mer effektiviseringar och så vidare.
Och då kanske det inte heller blir lika mycket då. Men mycket mer el behövs då. Och då har vi ju vindkraft som är, som sa så här, som är ju det kraftslag som har störst potential på kortare sikt då, och framförallt landbaserad, men även havsbaserad vindkraft då. En liten uppdatering, det kan ni säkert så gott som bättre än jag, men om vi tittar på läget för vindkraften då, precis nu, det finns statistik där på från Svensk Energi andra kvartalet då, så har det länge varit så att det finns väldigt, väldigt många samrådsprocesser, inte minst inom havsbaserad och olika former av tillståndslägen i tillståndsprocesser då. Men om vi tar havsbaserad, där vi har en enorm potential i Sverige, vi har en jättelång kuststräcka, vi har inte jättedjupt runt om, men vi har i princip nästan ingen havsbaserad vindkraft i Sverige, vilket är väldigt udda. Men där finns då motsvarande 200 terawattimmar i samråd. Och det finns då tre projekt nu som är tillståndsgivna, motsvarande lite under 10 terawattimmar. Landbaserade 26 terawattimmar i ett antal 47 samråd, tillståndsgivna 11 terawattimmar. 140 terawattimmar är det vi har använt under väldigt lång tid i Sverige. Alltså vår totala elanvändning, och sen har vi i runda tal 20-30 terawattimmar som nettoexport på årsbasis då. Under byggnation så finns det bara i land då 8 terawattimmar, eller fanns då andra kvartalet, det har lite ändrats. Så den här kanske ingår där, den som ni inviger idag då. Det som är lite smak i bägaren då, det är ju att de här konjunkturerna vi har just nu, och vi har väldigt låga elpriser, så finns inga nya investeringsbeslut nu, och skulle man räkna på det idag så är det inte ens landbaserat just här och nu, svårt att få lönsamhet i. Tittar man då mot det som jag berättade innan då, så vet vi mycket mer el, så kan man ju säga att jag tycker att det var ett väldigt bra citat som eller som jag hörde först, som chefen på Vattenfall, Komstedt heter hon, för kärnkraft, ja, kärnkraft, är att får vi inte fram mer el till 2030 så behöver vi inte heller kärnkraft, för då har kanske de här industrietableringarna hamnar någon annanstans då. Och det är ju mycket det som är våran potentiella, eller är våran styrka i Sverige, att vi har ju oerhört stora naturresurser, vi har stora ytor, bra vindlägen. Så att vi har en jättemöjlighet här. Regeringen har ju satt ett mål om minst 300 terawattimmar till år 2045. Så de verkar tänka sig att det ska vara kärnkraft som löser det. Tittar man då på, kommer in på det som vi studerar och som är väldigt viktigt då när det gäller elektrifieringen, det är ju det att jag nämnde ju de här olika sektorerna, transport, industri och byggnader, och de har ju utvecklats i princip helt isolerade från varandra. Naturligtvis har man ju köpt el från elföretagen till industrin, och vi köper ju el. Vår kommunikation med elbolagen är ju en elräkning som vi inte begriper. Men i framtiden, och det som man ändå vi också ser har börjat, och det är att vi måste bli mycket smartare och koppla ihop det här systemet. Det beror just på att vi får mycket mer omriktad baserad elproduktion, och framförallt alltså då väderberoende elproduktion då, och till största delen under överskådlig tid vindkraft, men även sol och solparker kommer ganska starkt då. Och då måste vi bli mycket smartare på att använda den här och kunna utnyttja den här flexibiliteten. Och det tror jag är kanske den största utmaningen. Många industrier, deras utgångsläge är att de vill ha stabila och helst låga elpriser då. Det tror jag är mycket den orsaken till den här debatten vi har fått mellan kärnkraft och vindkraft då. Men möjligheterna är ganska stora, och vi har ju många, vi kanske inte skulle egentligen stått energilager där det skulle stått att det finns väldigt många olika tekniker för sektorskoppling, som vi brukar kalla det för. Det vill säga sektorsintegration. Det vill säga att man ser till att vi kan lagra energi, men också att vi kan flytta energianvändning i tid då. Till exempel smart styrning av värmepumpar, hus är värmetröga, vi måste inte köra en värmepump precis en viss timme, utan vi kan flytta det upp till kanske en dag eller till och med dygn då, utan att det märks på temperaturen då. Och speciellt om det är värmepumpar i fjärrvärmesystem då. Och sen har vi
Kanske mer flexibel kraftvärme som vi har haft projekt på, elektrobränslen, smart laddning av elbilar, ja, smarta byggnader, vätgasproduktion, inte minst för industrin då, där man kan göra en överinvestering i elektrolysörer och då det här hybridprojektet där om jag tänker mig så ett vätgaslager då, för att undvika de här högkostnadstimmarna då. Och sen har vi stationära batterier och det kommer ju starkt, det investeras ganska mycket i, även i stationära batteriparker idag i Sverige då. Men på längre sikt kan det naturligtvis vara kanske några moderna reaktorer, kärnkraftverk som producerar både el och vätgas då. Så här finns jättestora möjligheter och detta tittar vi ganska mycket på. Vi skrev då en rapport där vi försökte, som vi, den här polariseringen av i debatten, så tittar vi på ett system där vi jämförde framtida elsystem för Sverige med och utan kärnkraft och vad är skillnaden. Och vi hade en idé om att vi skulle bidra till att minska polariseringen, det jag tror det misslyckades då. När man skickar in en sån här debattartikel så är det ju det, i det här fallet det, Dagens Nyheter som sätter rubriken, inte de som författar den, så de skrev väderberoende, inget problem för elproduktionen. Ja, det var inte riktigt det vi menar, det finns utmaningar. Men vi fick, jag fick väldigt mycket ros för det, men fick också ganska mycket ris för den här då. Så jag tänkte bara visa lite några exempel från den här rapporten då, hur vi tänkte då. Och det är så att om man tittar då, då gjorde vi, vi har sådana här teknoekonomiska modeller, man stoppar in en massa kostnader, vi har väldigt detaljerade vind- och soldata, de modellerna över hela Europa då, vi brukar modellera norra Europa, man måste också ta med import och export mellan olika regioner och mellan olika länder, och modellen kan också investera i mer överföringskapacitet om det blir kostnadseffektivt, så det är alltså en, man minimerar den totala systemkostnaden det här då. Så det här har ju inte liksom egentligen med marknaden att göra, det är inte elmarknaden vi analyserar, utan det är liksom vad som skulle vara ett samhällsekonomiskt bästa elsystem, givet de här antagandena vi stoppar in då. Och då men då har man den här efterfrågan, den ger vi då till modellen och sen så ska de här modellerna då möta den efterfrågan då. Men det som är lite speciellt unikt för våra modeller är att vi har dem ner på timvariationer då, så vi kan då studera de här variationerna i vind och sol. Då och, se hur, och så har vi de här flexibilitetsåtgärderna, så jag nämnde alla de här teknikerna med vätgaslager och sånt för industrin. Och vi antar till exempel att 30, vi modellerar en framtid då, och att vi har elektrifierat transportsektor och 30% av elfordonen kan ladda smart och såna här saker då. Så här är då, det, vi kan, det här är norra Europa, det behöver inte bli som det, men här är då efterfrågan som vi, där vi har gått igenom de här industriprojekten som vi då också modellerar i modellen. Och så ser vi då det här gråa då, det är en historisk nuvarande elefterfrågan då, 140 terawattimmar ungefär, den är lite förändrad baserad på vissa antaganden om tillväxt och så, men i princip samma. Sen har vi direkt el till transporter för det nya då. Och så har vi el till värme då, värmepumpar framförallt, och sen har vi direkt el till industrin, och sen har vi el till vätgas som är den stora då som kommer till då, framförallt för industrin då. Och tittar vi då vad vi får för en elproduktionsmix från industrin, nu inser jag att det är svårt att se det, alltså, vi kan ta det där för Europa, det spelar inte så stor roll för det, det är en stor skillnad. Men vi har tre fall här då, och då har vi då ett fall som är kostnadsoptimalt. Det vill säga att det blir det som modellen ger ut då. Och då har vi antagit för kärnkraften då, så det är ju den heta potatisen, så har vi antagit lägre kostnader än vad IEA. Vi har fått dem från ett stort svenskt elbolag, de här kostnaderna, framtida kostnader för kärnkraft då. För att inte bli anklagad för att vi behandlar den styrmoderligt. Så vi har ett fall som är kostnadsoptimal, och sen har vi två andra fall, och det ena fallet då ger vi till modellen att den måste investera i minst 9 gigawatt ny kärnkraft då i Sverige. Det är ett framtida system då, så man brukar kalla för greenfield-system, det vill säga att vi antar att de andra de teknikerna vi har nu har fasats ut på grund av ålder, så att, men vattenkraften består.
I det här fallet har vi också antagit det här att kärnkraften är utfasad då, så det är kanske ett system 2045 då, så det är just ett villkor är att det får inte släppa ut någon koldioxid då. Och sen har vi att vi tvingar in 22 gigawatt havsvind då, modern havsvind, motsvarande de här havsplanerna som man har eller hade från 120 terawattimmar ungefär totalt. Och då ser vi att de här två fallen, om ni kommer ihåg förra bilden, så blir Sverige faktiskt ett importland av el då, nettoimport. Och endast i det här fallet där vi har 22 gigawatt havsvind då, så det ljusblåa är havsvind, det är lite mörkare blåa är vindkraft på land och det här mörkblåa är vattenkraft då. Och i det här fallet så har vi ju en stor del kärnkraft då. Vi vill visa principen här, för det är egentligen mindre skillnader än man tror då. Som ett svar på den här debatten, att det liksom är väldigt stora skillnader. Och då vill jag visa det här mest svåra fallet, för det här är ju en väldigt stor andel väderberoende elproduktion då, hur man kan få ihop det här systemet då. Och då kan man säga att om man, nu inser jag att det är väldigt litet här, men om lastvariationer, du vet, alltså vi har ju dag och natt och vi har helger och vardagar, och då har vi en sån här lastvariation i dagsläget då. Och det är ju den vi måste möta helt enkelt med elen då. Och då har vi elproduktion från vind och sol, här är bara ett exempel då, från någon region. Och då är grejen det att om man då tar de här och subtraherar dem, så man tar lastvariationerna, våran last, och så drar man bort elproduktionen eller bidraget från vind och sol, då får man det som kallas för nettolast då. Och det är ju då både positivt kan det vara, men det kan också vara negativt då, beroende på om det saknas eller finns ett överskott. Och det är ju den kurvan då som vi ska få ta bort då med annat än väderberoende elproduktion. Alltså flexibilitetslösningar, planerbar el och så vidare, lager. Och då kan man illustrera det genom att titta på en sån här nettolastkurva. Nu blir nettolast på engelska här. Så den här kurvan ska vi då få till noll. Det ska bara bli ett rakt streck då. Och då kan man titta lite grann vad vi kan göra då. Ja, då kan vi handla bort en del av de här ojämnheterna då. Så, och det är ju sånt som vi gör redan. Danmark är ett bra exempel. Att de har så väldigt stor del, eller kan ha så stor del väderberoende elproduktion, är ju mycket för att de också har kraftig import och export mellan Norge och Sverige då. Här blir inte jättestor effekt i Sverige. Större effekt blir det då om vi tittar, vi har ju väldigt förmål till Sverige genom att ha vattenkraft då. Så här ser vi att det blev, fick bort ganska mycket, eller fick ner de här variationerna. Så det är en sån åtgärd. Och sen har vi då batterier, då får vi bort mer. Och batterier är ju mer för kortare variationer, inte så mycket vindkraft utan andra kortare variationer i systemet då. Med batterier kan man liksom inte ha flera dagar och så, utan det är mer, ja, här blir det liksom lite blandat då. Men då det är både, kan vara både stationära batterier och laddning av elfordon som det är i den här modellen då. När det gäller elfordon så har vi nu en studie där vi tittar på just hur folk kör med sina elbilar, så vi har 300 elbilar som är utrustade med en sån här som sitter i den här ODB-porten som mäter hur bilen, sån här frivilliga deltagare som har elbilar, körmönster och även alla data på laddning och batteri, batteriet mår och vad det är för state of charge det här batteriet då. Och de har också fått en enkät där de får svara på lite olika frågor då. Och då ser man liksom vad är potentialen för att ha smart laddning av elbilarna och skjuta den här laddningen. För elbilar, om vi får mycket elbilar, där vi är redan på god väg, det blir ganska snabbt ganska mycket effekt då. Det blir inte jättemycket energi, men det blir mycket effekt som kan vara viktig då. Och sen kan vi då ha vätgasproduktion för industrin. Det är ju liksom färre men stora anläggningar då. Då får vi ner den här ytterligare lite, den här nettolastkurvan. Och sen det sista så kan vi ha värmeproduktion då, det är framförallt i form av värmepumpar då. Och då får vi ner den, ser ni, det är bara ett rakt sträck här då, så då har vi täckt den här nettolastkurvan då. Så möjligheterna, det här visar ju att möjligheterna att
få produktionen med stor andel väderberoende och möta behovet. De är ju jättestora. Det är naturligtvis inte samma sak som att det här är väldigt enkelt att åstadkomma. Framförallt är det en stor utmaning hur vi får det här gå hand i hand. Dels hur mycket alltså utbyggnaden av el kan gå hand i hand med den ökade efterfrågan och sen hur de här flexibilitetsåtgärderna kan komma på plats då. Och där har vi ju inte kanske elsystemet, vi har en energy-only-marknad, men elsystemet är inte, eller elmarknaden är inte idealiskt, så det behövs säkert kanske någon form av flexibilitetsmarknad och olika kontrakt för att få det på plats. Men det har hänt ganska mycket, ni har ju säkert hört här om att det blev väldigt stort intresse för batterier, för det var ju inte egentligen sån här flexibilitet utan det var för att sälja system. Tjänsten frekvensreglering till Svenska Kraftnät då, som betalades väldigt bra då. Nu har det lite grann gått ner då. Så här finns jättestora möjligheter och det handlar ju lite grann om det här kanske som en vattendelare i en energidebatten är väl lite grann att vissa vill titta bakåt och tänker att man kan skapa det elsystemet vi hade. Medan många, kanske vi forskare och säkert ni som sitter i det här rummet, tittar framåt istället. Vad finns det för möjligheter och hur ska framtida systemet se ut då? Men det här är viktigt då, i alla fall veta att man kan tänka på det här sättet och det är de resultat man får från de här modellerna då. Det är också viktigt att säga att det här är då systemberoende. Så naturligtvis, ja, jag nämnde ju vattenkraften, den har ju vi, andra länder har inte den då. Kommer det här se annorlunda ut, men det kommer till och med se olika ut, kanske olika beroende på var i vilket elprisområde man är eller vilken fysisk del av systemet man är i då. Den andra delen som är viktig, som vi visar i just det här arbetet då, är att om man då tittar på marginalkostnaderna för el där i södra Sverige på de här tre fallen då, som ju skiljer sig ganska mycket då, så blir det inte jättestora skillnader. Alltså det blir så att med kärnkraften så får man lite mindre den högsta toppen då, det blir inte riktigt lika mycket, men basnivån blir lite annorlunda då. Så här är det här kostnadsoptimala, nu kan man undra varför har det högre elpriser? Ja, det beror ju på att, eller förlåt, ja just det, det beror ju på att i de två andra fallen, det med kärnkraft och det med havsvind, så är ju de då insubventionerade då. För de är inte kostnadsoptimala och då hamnar ju de pengen på skattesidan till exempel då. Så att det som är intressant är egentligen formen på kurvan då, och det är inga jättestora skillnader. För det är ju också något som i debatten låter lite som att ja, det blir stora skillnader om vi har ett vindkraftsframtid eller en kärnkraftsframtid då. Här håller vi på och gör vi utvecklar våra modeller hela tiden då. Här är ett nytt arbete där vi också har vi ska skriva en ny sån här rapport, alltså vi skriver vetenskapliga artiklar men vi skriver såna här rapporter då på någon debattartikel, och då har vi det var kanske misstag vi gjorde att vi hade inte någon förlängning av den befintliga kärnkraften då, så ja, då gör vi det istället, så är lite olika nu i det här projektet som handlar om förfina beskrivning av vattenkraften då, men då har vi liksom gjort i princip samma, men vi har vi har då lagt till ett fall där vi har i det här kostnadsoptimala, så har vi låtit 5 gigawatt av den befintliga kärnkraften finnas kvar då, vilket ju kanske kan vara realistiskt då, eftersom det är i planen att livstidsförlänga de här nya reaktorerna då, de nyaste. Ja, och lite annat då. Men det ser det samma, det är inga jätteskillnader i den här proxyn för elpriset då. Men det här är ju sen elpriset vad man köper el, för det handlar ju helt om vilka kontrakt man har, om man har PPA eller om man har, ja, om man är privatkonsument, om man har rörligt eller fast pris och så vidare då. Den saken som är titta på klockan, den är hela tiden 7:15 där. Jag kan inte stämma. Jag blir så förvirrad. Men jag är snart klar. Det som är faktiskt är det som kanske forskningsmässigt som där är oklarheter, alltså det här går att fixa det beroende på, och det här tabellen blir liksom inte, men den visar bara att säkerställa ett robust elsystem, alltså frekvens och spänningshållning, korslutningseffekt och så vidare, där finns det, skulle jag vilja säga, även i forskningen och bland experter, delade meningar då. Där jobbar vi nu ihop med olika discipliner och försöker förstå det då.
Ja, ni har ju säkert hört vissa ministrar som pratar om fysikens lagar och sånt. Som att det var säkert hur det ska vara. Men jag vill hävda, och det här är bara en tabell från en rapport. Försökt att jämföra det här. Och det är med stor andel omriktad baserad evolution så kommer det här gå att fixa. Men det finns vissa frågetecken då. Men återigen, det här behövs i vilket fall. De här flexibilitetsdelarna då. Eftersom även om vi får in realistiska mängder kärnkraft då. Och jag är inte emot kärnkraft som så. Den andra hela tokigheten i debatten är att vi har helt olika tidshorisonter på detta. Men även om man får in det så kommer det behövas de här nya systemen som jobbar med olika. Vi har Hitachi Energy till exempel i Sverige som utvecklar sånt här. Avslutningsvis ska jag säga något kort om förutsättningarna i Sverige då för elektrifiering. För att avsluta liksom lite positivt då. Så kan man ju säga att om man tittar på den här, jag nämnde att vi har ganska detaljerade beskrivningar av sol- och vindförhållanden. Alltså det här är från en väldigt detaljerat, det är potentialen för förnybar el i Europa. Ni ser att Sverige är grönt, det finns lite andra gröna länder också, men det finns många röda länder som har mycket sämre förutsättningar än oss. Så vi ligger ju väldigt positivt till det här. Tittar man på nettoelbalans, det har jag ju nämnt, det varierar lite över åren, där ligger ju Sverige också bra till, nästan bäst. Frankrike har också just nu då, när vi ligger bra eller bra till där. Tittar man på nettoelbalans igenom det elbehovet för elektrifiering av basindustrin som finns, och då har vi tagit något fall då, men då ser man ju också att Sverige ligger jättebra till. Så vi har ju nästan bäst förutsättningar i hela Europa för den här elektrifieringen och omställningen då. Vi har ju dessutom utgår vi från ett elsystem som är nästan är koldioxidfritt då. Medan många länder måste ju först göra sitt elsystem koldioxidfritt och sen ska de liksom bygga ut. Så man hade ju önskat att den svenska politiken kunde liksom lite ta fasta på detta istället. Det var fint och bra. Nu, vi har ju världens förutsättningar att bli föregångare här då. Så att utmaningarna då, de är ju egentligen ganska mycket. Dels som jag kommer till icke-tekniska. Men också ganska mycket med nätfrågor och få fram nät och kunna ha flexibilitet i nätet. Så vi gör nu olika, försöker förfina våra modeller. För det jag visade innan har egentligen bara transmissionsnätet med. Men nu introducerar vi också på mellanspännings, alltså regionnät. Vi har även något arbete där vi tittar på genererat ett syntetiskt lokalnät. Då för att titta på just elbilar, hur de kan komma in med laddpunkter och så. Men här är ett exempel, ett doktorandprojekt inom något som heter Swedish Electricity Storage and Balancing Center, som just ett annat tvärvetenskapligt program där som tittar på olika möjligheter för det här framtida elsystemet. Här har vi en som har som case då, att titta på Västra Götalandsregionen och se hur kan vi få flexibilitet i regionnätet och då modellerar ett ganska nytt projekt, men då kartlägger hur det ser ut och ser vad är det kritiska punkter och hur kan man förstärka den här genom flexibilitet. Så det är de här liksom, med regional upplösning är viktiga också, de här forskningsprojekten då. Så det är mycket med nätfrågor är viktigt. Sen är det kanske det som, om man ska säga, som är den huvudsakliga barriären här, det är ju just icke-tekniska frågor, och det är ju inte minst då acceptans. Det är inget jättebra ord då, för det har lite negativt. Man brukar prata om social acceptans. Men det finns ju tyvärr många, vi har ju det här kommunala vetot, vi har ingen i Sverige idag ekonomiskt incitament i kommunerna som till exempel finns i Finland. Det utreddes ju och var på förslag, men när regeringen tillsattes så fick man inte ens lov att utreda den här utredningen. Vi deltog lite på ett hörn i Mattias Scheins utredning. Nu har man ju kommit på banan igen med det här förslaget då, att man till exempel fastighetsskatten från vindkraftverken ska gå tillbaka till kommunerna då. Men här finns en del att göra, och vi har också sett, var på ett projektmöte nu igår och förrgår, och vi tittade också hur det är ju inte bara vindkraftverk då, det skulle ju bli kärnkraftverk också om det kom på frågan, och även solparker, men det är också nät då. Vi har ju de här förstärkningarna på Svenska kraftnät då, där finns väl tyvärr exempel på när man har totalt misslyckats med kommunikationen med lokalsamhällena då, har fått hela bygder emot sig då för att bygga, till exempel i Mälardalen då, för att bygga överföringsförbindelser då. Så att jag tror att man måste göra mycket bättre, man måste hitta kompromisser, förstå att man måste faktiskt kompromissa lite och hitta en dialog tidigt och så.
det är ju glädjande då att jag förstår då så ligger ju Västra Götalandsregionen hyfsat bra till och inte minst de med Skaraborg då. Det finns ju också tillståndsprocesser att få dem mer effektiva. Där får man vara lite noga och se vad det egentligen är. Det är lite raljerande så där, så att tillståndsprocesserna är för långa så, men jag tror att det finns en ambition bland miljödomstolarna också ändå på att göra det bättre då. Vissa regelverk och sånt behöver ändras, så det kanske mest inom zon då. Avslutningsvis då, drivkrafter för omställningen. Ja, naturligtvis, det har jag varit inne på, det är ju klimatfrågan som är en stor del, men vi har ju också mycket andra saker som är viktiga. Så vi har ju de här 17 globala hållbarhetsmålen då. Men en sak är ju naturligtvis att det är viktigt att både industri och allmänhet upplever att man kan få rimliga priser då. Man brukar prata om just transition och så, att hela våra samhälle då upplevs som attraktivt, som också togs upp där. Ofta är vi ju fast i någonting. Det fanns en, nu är det sedan länge, en finlandssvensk filosof som heter Georg Henrik von Wright, stavas right, men lite von Wright. Han myntade ett begrepp som heter omständigheternas diktatur, och det hade ju inte alls med klimatfrågan att göra, men jag tycker att det är lite tänkvärt, för det är ju lite så att vi sitter i en viss situation, kanske jobbar någonstans långt från, fick bo på ett ställe, har två bilar och hela den omställningen, man har inte rådighet alltid då. Därför är det väldigt viktigt att vi kan skapa en positiv berättelse över hur den här omställningen, vad kommer den resultera i. För det är nog så att mycket kommer kunna bli väldigt mycket bättre då. Går man ner till styrmedel då, så är det ju två saker som jag tycker är väldigt viktiga att peka på här då. Det ena är ju när vi tar elproduktion då, om vi tittar liksom utanför Sveriges gränser också, det är ju EUs nya skärpning av det här EU ETS-systemet, handelssystemet. För de här industrierna som behöver den här elen då, de kommer då utsättas för att den här, hur man sänker den här bubblan över utsläpp, hur mycket man kan släppa ut, det kommer minska mycket kraftigare, så det kommer bli dyrare att släppa ut i det här handelssystemet. Den fria tilldelningen som heter kommer fasas ut, och man ersätter det med en så kallad gränsjusteringsmekanism då. Så det är ju ETS jätteviktigt, och det får vi hoppas att det består då, så att det inte det förhandlas om. Och sen har vi naturligtvis industrin som har satt upp egna klimatmål, till exempel Volvo och Polestar här, Volvo. Och ofta har man ju satt då att man ska ha netto noll, det som man kallar för scope 1, 2, 3, alltså hela värdekedjan. Och det är också en väldigt viktig drivkraft då. Så med det så har jag, behöver inte säga det, men att har vi sagt det här då, men det är fullt möjligt om man blickar framåt och möta elbehovet med en stor andel väderberoende elproduktion, men det kräver de här flexibilitetsåtgärderna för att få ett effektivt system. Det blir inga jätteskillnader med utan kärnkraft inom såklart rimliga gränser. Om man bara kärnkraft och klippte kablarna, så kanske det skulle bli konstant elpriser. Det är väldigt olyckligt med polariseringen i energidebatten, för det är helt olika tidsskalor på de här teknikerna, så det är ju, men det är framförallt på nationell nivå. Barriärerna för omställning är ju egentligen varken tekniska eller ekonomiska. Jag satte in en parentes, för det med ekonomiska menar jag alltså vad det kommer att kosta samhället, och vi måste byta systemet ändå så att säga. Sen kan det just nu rent finansiellt vara utmaningar då. Så det är inte riktigt samma som menar med ekonomiskt då. Styrmedel, finansiering och social acceptans är avgörande för omställningen. Ja, vi har ganska unika förutsättningar. Något som jag inte har nämnt är det här geopolitiken och avseende på kritiska material och sånt. Så det här är väldigt viktigt. Vi har ett projekt där vi tittar på hur vi måste skapa cirkulära ekonomier, för att när, som det nämndes här, när vindkraftverk och solparker ska bytas ut, så gäller det att vi kan återcirkulera material. Och då ser vi att i vissa fall kan vi uppnå att inflödet blir lika med utflödet, och då kan vi sluta systemet om, och då kräver vi att utveckla nya och bra sådana här metoder för cirkulära system. Då. Vi har två sådana här MISTRA-finansierade projekt som ni gärna kan gå på hemsidan och titta. Det finns en nyheter där och så. Ett heter MISTRA Electrification. Det var det. Jag heter MISTRA Carbon Exit. Och det här handlar mer om industrins omställning. Ja, det var det. Ja, tack så mycket. Hallå. Jag ställer en fråga till dig, Filip, här. Alla ni som lärde er någonting från Filip här, ställ er upp och ruska loss lite grann. Ruska loss lite här nu då, så att ni blir lite pigga. Så härligt, ja, nu kan ni få sätta er ner igen.
Bra. Bara en fråga innan vi tar upp resten av panelen. Och så ska ni i publiken ställa frågor. Jag har läst nationalekonomi en gång i tiden. Och då var det här med att liksom, man gjorde modeller. Och modellerna bygger någonstans på att alla vet allt. Och alla agerar rationellt. Och om någon inte gör det så fattar det lite grann. Är det så här också, även om inte värmepumparna lyssnar eller de som äger elbilar inte gör som de ska, eller om någon säger att du kan väl investera i ett gasturbin, Stefan, som ska användas 10 timmar om året. Ja, men du fan ska jag få betalt för den om jag bara får använda 10 timmar, eller bara behövs 10 timmar om året. Liksom, jag säger inte att du ska lösa den frågan nu, men är du liksom optimistisk att marknaden kan lösa det? Ja, men det tror jag då. Man kan säga att det som vi simulerade igen. Det som vi och andra också, det är jättemånga forskargrupper runt i Europa som har den här typen av modeller, men det som vi tittar på, det man kan säga att det är en perfekt fungerande energy only marknad, skulle man kunna säga att det är. Vad är en energy only marknad? Precis, så det är det vi egentligen har idag, det vill säga att om man tittar på principen, de här kurvorna jag visar med elpriserna, så betalar vi för energi och det varierar den upp och ner beroende på hur mycket som finns då. Man kan ju tänka sig en kapacitetsmarknad också, att man får betalt för att tillhandahålla x megawatt eller gigawatt. Det är väl det som man är inne lite på nu på något sätt, både från EU men även svenska regeringen vill ju kanske då att man skulle belöna kärnkraft mer än vindkraft då, som kärnkraft då kan liksom tillhandahålla, garantera en viss mängd effekt då. Så man kan kombinera det på olika sätt då. Men då, så vi har en sån här energy only marknad kan man säga som vi simulerar. Så sätt så liknar det ganska mycket det vi har idag då. Men sen har vi det som precis på ekonomispråk brukar man säga på engelska, perfect foresight, jag vet inte vad det skulle heta på svenska, men det var nog det du sa, att alla har all information, så man vet precis att jag om ett halvår måste jag köra min gasturbin i 10 år, och så vet man inte i verkligheten då. Så vi visar ju liksom vad som skulle vara samhällsekonomiskt optimalt då. Men det är just, så det skiljer sig lite grann då, men vad just gasturbiner, då är det troligtvis så att ska man lyckas med detta så får man ju ha en ungefär som vi har idag, vi har reservkraft. Man tänker sig nu ett fall att vi har riktigt mycket välberoende eller långriktad baserad elproduktion. Och då får man ju ha någon form kanske uttryckad, man handlar upp det. Så att det, för det är inte som du säger, det kommer finnas vissa timmar där vi kommer att ha brist. De är inte jättemånga, kommer inte att bli jättemånga. Men de kommer att värda väldigt mycket och då kan man liksom inte vänta sig någon som investerar i gasturbiner och så kommer de köra om 2 år, så det går inte. Så att, men det är ju inga problem att lösa det, men det måste till, absolut. Ja, och det måste vara lönsamt för mig att ladda bilen vid rätt tillfälle och ladda långsamt och köra alla elapparater samtidigt. Och för då jag betalar kanske för att jag använder min toppeffekt, min topplast. Ja.